Det här är Claudia från Milano. Hon vikarierar för en mammaledig sekreterare. Marek kommer från Polen. Han har ett 3-veckors uppdrag som programmerare. Andrew i Storbritannien började för flera månader sedan jobba på en byggnadsarbetsplats efter att ha gått arbetslös länge. De tre har en sak gemensamt. De är arbetstagare som hyrs ut av bemanningsföretag. Idag jobbar miljontals europeer med den här flexibla anställningsformen. En sak funderar både Claudia, Marek och Andrew på. Kan de bli ombedda att jobba enligt mindre förmånliga villkor än om de vore anställda direkt av företagen för att göra samma jobb? Svaret är nej. En europeisk lag som skyddar arbetsgivare som hyrs ut av bemanningsföretag ger dem i allmänhet rätt till lika behandling. Den ger dem samma rättigheter och arbetsförhållanden som de kollegor som är direkt anställda av företagen. Det gäller lön, arbetstidens längd, raster, vilotid, semester och åtgärder mot diskriminering. Uthyrningspersonal har samma behov som annan personal och ska därför i samma mån som sina kollegor ha tillgång till eventuella gemensamma inrättningar som personalmatsalar, barnomsorg och transporter. De måste också få bättre tillgång till utbildning. Arbetstagare som hyrs ut av bemanningsföretag ska också ha möjlighet att hitta fast anställning så att de blir informerade om eventuella lediga platser i det företag eller organisation där de arbetar. I vissa länder är det företrädare för arbetsgivare och arbetstagare som förhandlar om arbets- och anställningsvillkor för uthyrningspersonal. Men i samtliga fall måste de garanteras ett övergripande skydd. Och alla EU-länder har naturligtvis sina egna bestämmelser. Det EU-rätten gör är att fastställa gemensamma rättigheter som måste tillämpas. Bättre skydd för uthyrningspersonal. Större flexibilitet för företag.